hands in this place. Come on. Martin Johansson här från MMA Nytt som intervjuar Alan Mansour som precis har vägt in. Hur känns det? Känns mycket bra, mycket bra. Kom in i rätt vikt? Ja, hade 500 gram under. Till och med det? Ja, redan dagen innan. Så att... Ingen bastu för dig alltså? Nej, nej. Hur känns det? Det känns skitbra. Jag gillar inte att basta därför så att... inte kappa mat heller så det blir bra att göra så. Vad finns det för andra sätt att gå ner i så fall? Äta rätt tidigt. Inte den där beryktade svettdräkten? Nej, jag vet inte. Jag, just nu i den här vikten så behövs inte det. Så senare fram kanske, men nu tar jag rätt mat istället. Hur känns det inför morgonen då? Sjukt bra. Känner mig taggad, redo. Kan inte bli bättre. Har du kollat upp din motståndare eller någonting? Lite grann. En brottare, en stark brottare. Lite slagare tyckte jag. Han såg ut på sin förra match, men... man vet aldrig, han kanske är bra som helst på boxas också. Mm. Jag gör mig för det värsta. Förra matchen var ju ett riktigt krig egentligen. Kommer det gå in i samma aggressionsnivå den här gången? Alltså jag går in för jag ska allt för vinna, det är så där. Men sen kommer jag vara mycket smartare. Jag kommer inte slugga som jag gjorde sist och veva och upp med hakan och ner med händerna. Utan lugnt och fint, alltså metodiskt. Slå när det räknas, som min coach brukar säga. Slå när det räknas. Hur kommer du vinna då? Vinst, det spelar ingen roll, men det känns som en kan bli knock. Det känns som det är vinst som gäller i alla fall. Precis, jag skiter i hur jag vinner, bara jag vinner. Det är det viktigaste för mig. Vad bra, lycka till imorgon. Tack.